Den här veckan ska vi besöka Hammarö. Och vi ska inte börja på en specifik plats, utan snarare få möta en person som har tagit Hammarö till sitt hjärta. Trivs ni på Hammarö? Ja, det måste jag säga. Det gör vi verkligen. Alltså. För det är liksom Värmland i ett nötskal på något sätt med allt. Att vi har lite bonus med hav också. Innan hav. Visserligen, det har inget saltvatten, men det är väl det enda som fattas. Alltså, att jag saknar att det ska lukta tång, vet du, med när en ser en sån där öppen horisont. Då. Men annars är det väldigt fint här och skog och vatten. Så det är bra för hjärtat. Saknar inte Sunne någonting? Ja, alltså vissa, det var trevligt där också. Och jag saknade det där kaféet där. Det var väldigt trivsamt att gå in där och äta tårta. Du får berätta lite grann om livet som konstnär, att vara konstnär på heltid. Hur är det? Ja, jag har ju aldrig gjort något annat än detta, så att jag har ju inte direkt något att jämföra med, men det är liksom, det var ju inget direkt val för mig, utan det bara blev så. Jag halkade in på det genom att jag gick en sån här sommarkurs efter gymnasiet och så slapp jag att välja yrke, för det hade varit väldigt svårt i alla fall. Jag vet inte vad jag skulle kunna ha gjort annars, men så nu skulle jag nog ha väldigt svårt för att anpassa mig till så kallade arbetstider, vet du, att någon annan säger till mig hur jag ska ha det, så att jag är ju, det gäller att ha sin egen disciplin då ändå. Ja, för hur funkar det där? Får du ett infall att nu fick jag inspiration klockan 3:30 på morgonen, eller hur? Nej, det är ju så att det blir en vardagsliv det här, vet du, så att man, jag behöver några timmar på förmiddagen och några på eftermiddagen för att jag ska trivas med tillvaron. Och det, så det är ju ett sätt att leva detta, att ett behov som har uppstått. Ja, det här är ateljén alltså. Ja. Spännande. Det är inte så mycket att se här nu, men vi kan ju gå in och titta i alla fall. Det här med tavlor, påbörjar du en tavla och så gör du den färdig, eller liksom, hur funkar det? Ja, det är lite från och till, så det är att det är inga regler, utan ibland så håller jag på med en och så kommer nästa och, men ibland så har jag flera på gång också som jag tar olika omgångar så där. Så att, ja, det var en sån här bild jag hittade på internet. Det är en sån här övergiven stad utanför Japans kust, tror jag. Och jag vet inte, jag fick sån lust att jag skulle pröva att göra den där i, för den ska ingå i ett collage då, med fler. Det som jag tycker är lite intressant, det är att man nästan får den här 3D effekten på en bild som är platt egentligen. Ja, det ingår i konceptet. Men det är väl mycket så att det är liksom ljuset som ska vara, att det känns att det hänger ihop, liksom att allting är underordnat en viss temperatur eller fuktighet och så. Och akvarell, det lever lite sitt eget liv också. Ja, det är det som gör, tror jag, att jag är så förtjust i det. För att man har, det är nästan som en partner som jobbar, liksom, som svarar. Och som är lite motsträvig ibland. Och allting, jag kan inte styra allting själv, utan det blir, en vet inte riktigt hur det slutar förrän det är riktigt torrt då. Så att det är det som är lite spännande. Det är fotografier här, det är inspiration det här då som är... Ja, det är det väl. Och så vissa saker som jag tänker att jag ska komma ihåg, vet du. Att det ska jag göra någonting av, eller att det är någon idé jag har som... Ja. Att en viss himmel som... Det där måste jag komma ihåg, att så kan det också se ut, ja, just det. Så. Ja,
Hur mycket har du kvar på den här målningen här? Ja, det, jag ska titta på den nu och sen här. Jag ska ta bort lite sån här gummilösning som jag använder när jag ska täcka vissa partier. Och sen så ska jag se på den i lugn och ro sen och se vad som ska göras mer. På vilket sätt tänker du då när du tittar på den, säger du? Ja, jag ser väl om det är någonting som behövs eller om jag kan stanna där och tills vidare. Så det behövs liksom lite tid att smälta den. Och sen är det att jag har lite dåligt avstånd här till mina grejer så att jag får ställa den här borta så att jag ser ordentligt. Det kan bli lite överraskningar ibland. Hur blev du mottagen när du kom till Hammarö? Ja, det var inga större problem. Nej, det var trevliga människor här och roligt på ICA och så där. Så inga, nej, jag är jättebra faktiskt och trevliga grannar och så. Hur är det här när man är en väldigt välkänd, igenkänd person, konstnär? Det här när folk tittar efter den på gatorna och så där, hur är det? Ja, det gör det faktiskt inte så ofta tycker jag ändå. Jag är ju ingen direkt Carola, vet du, som är så. Utan det är väl en och annan som jag hälsar på som kommer fram och så där. Och det är väl bara roligt att det... Nej, så att jag tycker inte att det är något direkt problem så. Det är ju ganska liten plats här också. Och jag tror de flesta känner väl varandra och hälsar ändå. Så det är inte så väldigt stort. Och gud, titta här, nu kommer ändra här alltså. Kolla. De har fått ungar här nu. Jag ska passa på att ta en bild när de smyger förbi där. Ja, det var ju för underbart alltså. Och kommer hit också nu då, vet du. Ja, detta var ju jobbigt för dem alltså. Men gud, och inte har jag någon mat heller att ge dem. Fåglar är ett intresse. Ja, jo, men där är ju, vet du. Så då kan du ju tänka sig varför den bor på Hammarö när den får vara med om något sånt. Alltså ett sånt besök. Men det var ju trist att inte jag hade något bröd med här. Nej, gud vad underbart, ja, vet du. Det är inte klokt. Ja, nu kommer man med bröd. Ja. Har du bröd, älskling, där? Ja, du vill ha, det går inte. Jo, kom hem. Ja, men snälla du... Ja, men det är väl bättre att hon tar hand om dem än du ska göra det. Vad är det för mig? Han vill ha en, nämligen. Han är helt hopplös, men han kom hem med en igelkott häromdagen. Det är jättestor pion. Mm. Vad heter det? Pion heter han. Pion. Ja, pion. Hur träffades ni? Ja, det var ju en ganska så speciell historia då. Att det var vi träffades just på sån här blind date, kan man säga då, på Arlanda. Han kom och skulle hälsa på en väninna här i Sverige som hade ordnat till detta att jag skulle passa ihop med honom. Så det var helt... en chansning det där, men och en rätt jobbig tid också, och eftersom han inte kunde engelska och jag kunde inte portugisiska, och så vi försökte, det var rätt plågsamt egentligen, men vi var väl ganska envisa på att vi skulle försöka få det att fungera ändå, så att, och det har fungerat hittills i alla fall. Hur går det med portugisiska? Ja, tyvärr, vet du, har jag så mycket andra saker som drar så där, så att jag är ganska lat med just det. Men jag ska försöka att plugga vidare. Hur är det att komma från Brasilien och hamna här på Hammarö? Det är fantastisk plats och fin utsikt och nära vänner, och jag har trevliga grannar. Alla är underbara. Jag tycker mycket om natur och blommor och allt möjligt. Jag känner så mycket bra här.
Lars är en fantastisk konstnär. Håller du också på med måleri? Nej, tyvärr. Jag bara laga mat och bara studera. Jag är inte intresserad av konst. Men jag tycker hans konst är jättelydig. Han är jätteduktig, tycker jag. Jag har besök här idag. Ja, Junior har fått besök från sin hemstad i Floriano i Piauí i Brasilien. Så det är Gisella. Ja, men det hon bor i Italien. Ja, hon bor i Italien nu. Hon är gift i Italien, eller? Italien och i Alba Adriatico. Alba Adriatica. Adriatica heter det. Ja. Så la frente do mar. Como se fala? Ja, det är fram vid strand. Ja, just det, där vid Rivieran, där, eller vad så heter det. Ja. Kan du prata italienska? Ja, visst kan jag det. Du pratar italienska. Så han ska vara med här nu på bröllop i Sunne, en annan kompis som ska gifta sig. Ja. Det här med möten, människor emellan, hur viktigt är det? Ja, alltså... Jag åker ju med på väldigt mycket olika möten genom att jag blev junior och jag blev tillsammans och så att annars har jag väl suttit här ensam i min ateljé, vet du, så att det är väldigt roligt att man kan vara så social och få kontakt med andra kulturer och människor och så. Det är jätteroligt. En social träning. Ja, det är bra. Ja. Men det är bättre inte så, du bara så stanna ensam. Måste du lite kontakt med folk och människor också. Säger du det? Ja, det är sant. Ja, vilken tur att du lär upp mig. Ja, precis. Jag behöver lära dig. Jag måste det. När man väl har fått uppmärksamheten och folk vet vem man är, blir det något annorlunda med skapandet då? Det tror jag inte det nödvändigtvis behöver det bli faktiskt, utan... För det är ofta så att den gör det ändå för sin egen skull och man kan inte försöka att hitta på någonting, tror jag, för att väcka uppmärksamhet eller det kan man naturligtvis då, men det är för min egen skull jag jobbar mest och så. Sen är det bara en lycka att det finns andra som är intresserade utav det och så är det att jag kan leva på det, vet du, så. Jo, sommaren. Har du några planer här inför sommaren? Nej, det är inga särskilda planer än att vi ska försöka känna in oss i den här sommaren här på Hammarö. Och, för det är ju första sommaren vi bor här. Och ta och få upp seglet och ut med båten har jag tänkt lite grann så. En segelbåt som gäller? Ja, en liten segelbåt. Och sen åka... upptäcka lite av det, alla holmer och öar här runt. Det är ju liksom lite okänd mark än så länge.